So, ska vi se. Så. Då provar vi igen här. Så om vi tar Run Simulation. Vad ska vi testa här då? Ska vi köra den här första? Arbela. Arbela. Vi provar den. Oh, den här var lite simplare, såg det ut som. Vilka är det som fightas i den här då? Det kanske är något man borde kunna. Om vi googlar den här. Slaget vid The Battle at Arbela. Slaget vid Gaugamela. Gaugamela. Även känt som slaget vid Arbela. Var det mest avgörande slaget under Alexander den stores invasion av persiska imperiet. Trots sin numerära underlägsenhet gick Alexander ur slaget segerrikt. Du vilde? Vem kan det vara? Ja, jag tror jag vet. Haha! Hej alla glada! Här har ni mig! Trots sin numerära underlägsenhet gick Alexander ur slaget segerrikt. Så att Alexander är närmast här. Perserkungen. Hans armé var 5 gånger större än Alexanders. Det låter svettigt. Här. Ska vi testa och vara Alexander då mot datorn? Det låter ju supersvettigt i och för sig. Så om vi styr svarta och låter datorn styra de vita. Ska vi testa det? Det står så här på Wikipedia. Alexanders taktik. Alexanders taktik var att med sin till antalet underlägsna armé lägga in tyngdpunkten av anfallet på persernas vänsterflygel. Bakom sin egna korta front hade han dessutom placerat ytterligare trupper för att dessa skulle kunna ansluta till den främsta linjen om flankerna blev anfallna. När den persiska vänsterflygeln lämnat sin position uppstod, som Alexander avsett, en lucka i vilket han och hans kamratkrigare kunde fara in likt en projektil. Så vänsterflanken och sen in mot mitten och kötta. Vi testar det. Det är så man vinner slaget enligt Wikipedia. Nu ska vi se historien återupprepas. Nu kör vi. Vi kör. Det måste vara en turn och så får vi komma in.
Och Alexander är svarta armén där, ja. Så. Så att om vi gör så här, vita, allow computer to decide strategy. Darius, det är datorn. Och vi kör direkt på left flank attack. Proceed. Vad händer då? Support with right flank. Vi testar. Ja, då ser vi. Kolla. De perserna drar sig lite åt höger. Vi bara drar åt vänster. Next. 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 Nu är det snart kontakt här, va? Next. Next. Okej. Okay. Ingen kontakt här ännu. Frågan är om vi ska fortsätta vänster. Det känns som det, va? En runda till vänster och sen skjuta på. Så datorn. Allow computer to decide. Och vi fortsätter på vänster. Next. Nu blir det kontakt. Då ser man lite hur de håller på också. Kontakt. Vad händer här egentligen? Nu får vi välja. See equation. Strength. Phalanx, det är våran, va? Continue tycker jag, eller? Continue. Next. Next. Retreating. Scouter. Vad är C-equation? Okej. Okay. Continue. Next. Vi får se hur det går sen med översikten. Nu. Next. Det är 20. Det är 30. Okej. Okay. Så vita har tappat 3000, svarta 3400. Och nu kan vi göra något mer här. Ska vi... End turn. Allow computer, där styr datorn. Vad gör vi nu? Ska vi gå på mitten nu eller? Attack in center. Off. Proceed. Next. Jag fattar inte varför det blir så mycket detaljer här nu. Ja, vänta, det kanske är fast jag måste välja. Fast. Då
hoppar den kanske över de här detaljerna. Så måste det vara. Nu blir det nog riktigt. Next. Ja just det, då bara hoppar den förbi. Next. Ja, det är alltså 25%. Alltså vi får ju bort ganska många utav deras. Det får vi ju. Eller nej, vi är ju svarta. Ja, vi får ju bort ganska många utav deras. Så det går ju inte jättedåligt. Nu är vi lite instängda här dock. Det här var inte riktigt enligt plan. Vad gör Alexander i detta läget? Nu är vi i mitten och härjar. Så här står det på Wikipedia. Trots att deras mängd inte var skräckinjagande utgjorde deras beslutsamhet, mord och plötsliga uppdykande mitt i den persiska slaglinjens hjärta en chock som storkonungen och perserna inte hämtades ifrån. Och där fick perserna panik. Så vi är mitt i hjärtat där nu. Vad gör vi här då? Vi köttar på eller? Vi fortsätter i mitten. Så att om de vita fortsätter med allow computer to decide strategy och vi kör attack in center. Så. Ser vi vad detta leder oss till. Det känns ju inte jättebra att stå i mitten sådär, men... se. Ja. Vi är 25, vi är 24%. Han är nere på 32. Det känns ju som att det går bra. Det känns som att det går bra. Det går enligt Wikipedia. En turn. Dator. Allow computer to decide strategy. Och vi tar attack in center. Next. Slaget vid Wikipedia. Next. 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 Och nu, vi är fortfarande, kolla, 24, 33 är han på, 200 minuter kvar, vi har kört 400 minuter, det är inte så mycket kvar nu.
Vad stod det mer här? Blö, blö, blö. Darius lämnade slagfältet i något som liknar panik. Samtidigt hade den makedoniska vänsterflygeln stora problem då de blev omringade av perserna. Ja, de är ju lite halvt omringade på vänstersidan. Den makedoniska fältherren Parmenion lyckades dock hålla stånd tills perserna insåg att deras kung och hela vänstra flygeln var borta. Och i upplösning. Några enheter persiska ryttare hade också tagit sig fram till den makedoniska trossen och börjat döda obeväpnade makedonier. Är det på högerflanken? Flantingen kanske? De har en jäkla massa skit på högerflanken. Alexander mottog beskedet om Parmenions kritiska läge mitt under förföljandet av Darius och den persiska vänsterflygan. Han vände genast om och kom till Parmenions undsättning. Därmed kom Darius undan. Så undrar om detta indikerar på att vi ska anfalla högerflanken nu. Om vi ska gå efter Wikipedia så är det liksom, just nu jagar de lite åt vänster, även fast de är i mitten så jagar de lite åt vänster. Om vi trycker på åt höger, vad händer då? Vi gör så. Vi gör så. Så vita, allow computer och Alexander, right flank attack. Tryck på åt höger. Då ser vi vad som händer. Kan vi justera sen? Next. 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 Oj, fel. Next. Så. 24, 34. Det ser bra ut. Vad står det mer i Wikipedia? Slagen Gaugamela och Issos påminner en hel del om varandra i det att Alexander lägger tyngdpunkten på sin högra flygel och där driver iväg perserna samtidigt som perserna har initiala framgångar på sin högerflygel, men vid båda tillfällena flyr Darylos och den persiska högerflygeln blir följaktligen båda gångerna övergiven och slagen. Den persiska armén var pulveriserad. Vi trycker på åt höger. En turn. Vita, allow computer. Högra, right flank. North. Och så tar vi next. Det är slaget snart. Det börjar närma sig slutet här snart. Tusen, 24 tusen. Ja, 25% på oss, 37 på honom. 40 minuter kvar, nu är det sista rundan. Sista rundan. Vit, allow computer. Och vi kör right flank. Next. Det gäller att vi inte tappar för mycket de sista 20 minuterna här nu. Så. Och så sista tror jag. Här. Vad händer nu? Vi förlorar 26%. Vita förlorade 40% av sin armé. Men det står neither side achieved a marginal victory. Men vi krossade ju fler. Vi plockade bort fler från honom. Tycker jag. Hehehe
Det slaget var ungefär som stod i Wikipedia. Strength at beginning 65 000 på Darius. Vi hade 39 000. Vi krossade nästan lika många som hela vår armé där. 38 000, 39 000. Det här tycker jag ändå var att vi vann. Vi vann ett slag. Det var ändå oväntat spelbart det här spelet. Skumt att inte datorn spred ihop sig. Ja, när vi var i mitten där så borde han ha pressat ihop. Vad han har gjort. Grymt. Ska vi räkna detta som GG? Det var ändå lite roligt detta. Det var ett avancerat spel ändå. När släpptes detta? Var det 87 eller något? Bums. 1987. Rainbird Software släpptes även på Mac. Portades till Amiga. Recensioner gav detta spelet 4 av 5 stjärnor. Av någon recensör i alla fall. Ja. Intressant. Vad händer om vi printar här då? Kraschar hela skiten. Is printer on? Is printer online? Retry. Min skrivare funkar inte. Okej, okay, cancel. Is printer online? Vad menar de? Okej. Okay. Är den på eller online? Den kanske bara är online utan att vara på. Vad händer då egentligen? Main menu. Jag är bara nyfiken innan vi sätter fullständigt GG på detta. Vad händer om man designar sin armé? Make new army. Army name. Svett. Oh, kolla. Man kan... Elefanter kan man ha. Katapulter. Knights. Pikemen. Jag vill ha elefanter. Unit name. Snabel. Strength, är det hur många de är där? 5 000. Flag name.
moves per turn. Det är snabba elefanter, så de har 10 moves. Nej, det får de inte ha. 9 då. Ja. Unit speed 5000. Jag vet inte vad det är. Unit effektivitet. Ah, poor average crack elite. Nobel 1. Någonting. Vad är order of battle? Tarifflaga. Armé svett. 5000 elefanter. Okej. Vad händer om man savear den här armén nu? Choose a file name. Jaha. Name. Svett. Continue. Director är det bra. Continue. Så då är svettarmén fixad. Kan man göra så här också? Om vi gör ett... Ja, ny... Kan man göra två arméer, tror jag. Continue. No. Om vi tar quit på detta och så design a map. Vad händer då? Create scenario kan man göra. Vad tusan, det är avancerat detta. Design a map. Extreme zoom. Här i mitten. Vi tar zoom. Och så tar vi random. Vad händer då? Ja, man kan random, ska vi se, topografi, woods, 5500 woods. Ja, det är minimum och maximum här. Minimum 10, maximum 500, jag vet inte vad det är. Clumping, tar vi en 4 på det. Random kan man ha också, vi tar random istället. Det är slump. Overlay, vad är det? Det vet jag inte. Continue. Overlay, okej. Okay. Continue. Här är vår karta. Mycket bra. Det här savear vi som svettkartan. Continue. Nu hoppar vi ut. Hur gör man det? Extreme, save, load, new. Random. Ah, går det inte att hoppa ut? Vi kan... New. Jag kan tyvärr inte hoppa ut. Svettkar. Svettkar.map blev det. Ja, vad synd. Måste finnas något sätt att hoppa ut. Tab, caps lock, shift, control, tab. Ett, två, då är det bara de här. Fyra, noll, plus, minus, minus, plus, enter, enter, nej, end, Q, W, E, R, A, S, D, F, Z, X, C, V, B, G, T, I, H, N, M, J, U, I, K,
Punkt. Inte printa. Ja, ja. Jag tänkte se om man kunde gå in på scenario också och härja och se vad man kunde göra för scenario. Men nej, vi nöjer oss så med spelet, tror jag. Jag tror vi sätter GG på det. Jag tycker att vi sätter GG. Vi klarade ändå ett slag. Så. Hur ser det ut här nu då? Har vi tappat? Nej, den är med. Fick vi lära oss lite om det slaget också. Vad hette det nu? Slaget vid Arbela. Slaget vid Arbela. Alexanders trupper var färre än persernas. Men Alexanders taktik var att dra sig mot vänsterflanken och lura perserna. Och sen snabbt överraska dem genom att från vänsterflanken ta sig in i mitten, i en korridor i mitten, så man hamnar mitt i smeten. Och där blev det panik för perserna. Och sen när de jagade ut persernas ledare så drog sig Alexander åt höger och mosade några då. Men tack vare att de drog sig åt höger så kom perserna ändå undan. Alltså ledaren kom ändå undan. Men det var ungefär det som hände. Vi gör väl så att vi förbereder lite. Ta ner dosräknaren. Och så ska vi strax kolla vilket som blir nästa spel. Och så ska vi se om vi drar igång det idag eller om vi sparar det till nästa gång. Klockan är inte så mycket ännu. Ändå mer spelbart än vad det först såg ut att vara i det spelet. Alltså, tänk ändå om man hade haft det här spelet 1987. Man hade nog haft ganska roligt med det. Eller man hade kunnat ta ganska roligt. Grotta ner sig i detaljerna. Bygga egna scenarion. Man kan ju spela två mot varandra i det. Bygga varsin armé. Och en karta. Så förbereder vi det sista. Thank you.
Zelda 2 och Castlevania 2. Släpptes då tydligen. Så. Då ska vi se vad som händer näst. Och det gör vi med en, ytterligare en liten raffle. Så den som vill vara med kan skriva utropstecken raffle. Utropstecken raffle, så är ni med. Så hoppar vi till denna min. Nu ska vi se. Rullar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, vi rullar. Vinnaren är ingen. Då rullar vi om. Vinnaren är... Ingen. Vi rullar om. Jag tror att två gånger är väl rekordet. Vi har aldrig fått tre i rad. Jag tror att det har kommit en vinnare på tredje försöket. Som mest. Vinnaren är Svartmarken. Nästan målfoto. Svartmarken vinner raffeln. Ska vi se. Nära två Falkman där. Då kollar vi kartan. Vad gör vi med kartan? Ska vi ha kvar den som den är, eller flytta något, eller byta plats på något? Just nu har vi dos framför oss. Nu ska vi se. Flytta ett från dos till Game Boy Color alltså. Då flyttar vi ett. Har vi någon räknare på den ens, ska vi se. Vi får kopiera en räknare. Vi kopierar den. Så
Så plus tvåan måste vi få bort. Till en plus etta då. Och den har vi spridit ut en del. Byggt på Gameboy-kön, byggt på Gameboy Color-kön. Nästa plattform är DOS. Nästa plattform är DOS. Vi hoppar över hit. Och så ska vi se vilket som blir nästa DOS-spel. 3637 spel. Vi rullar. Spelbart spel. Spelbart spel. Tuknuken 2 rullar förbi. De fem spelen är skumma namn. Jag stannar. Okej, de fem spelen är Home Run Derby, Blind Justice, Shadow of Yserbius, Bloodwing, Pumpkinhead's Revenge och Night Raid. Då kollar vi vad detta är för något. Jag har ingen aning. Så. DOS. Home Run Derby. Home Run Derby. 5. Kan vara lite baseball. Skip smiley. Okej. Okay. Vi hoppar fram lite. Mr. Yoso. That's a peach. Oh, he's really swinging the lumber out there. Ja, ett baseballspel. Vi kollar nästa. Ett baseballspel. Då har vi DOS. Blind Justice. Vad är Blind Justice? Spelet här då. Där är han. Okej.
Är det något slags RPG aktigt? Det ser lite skumt ut. Ja, vi kollar nästa. Där uppe var det vatten. Ja, vi kollar nästa. Dose. Shadow of Yserbius. Ingen aning om vad det är för något. Shadow of Yserbius. Volym 1, The Shadow of Yserbius. En bok. Hur... Jag bygger en gubbe. Här är nog själva spelet. Svettiga kartor. The Mines. Okej, okay, och så fightas man. Ja, lite RPG dungeons och grejer som man springer igenom. Vi kollar nästa. Kollar nästa. Dose Blood Wings Pumpkin Head Revenge 95. Vad är detta? Vad är detta? Raw, är det samma som gjorde förra? Vänta nu. Hold a pumpkin head. New option load save, okej. Okay. Vad händer här egentligen? Det här ser ju skumt ut. Jag hoppar fram lite. Vad är det som händer? Aj, vad är det frågan om? Vad händer i spelet ens? Ja, ska vi kolla nästa strax. Det här verkar ju märkligt. Come on, boy. Come and get it. Tommy. Hoppa fram lite. Är det någon... Det är små grottor man går i också. Blandat med konstiga scener. Mycket märkligt. You got behind the last of three? Yeah, right here. $10, please. Don't seem fair price of hunting. Hunting license. Sheriff Longbow never raised price. Ja, man blir ju lite nyfiken på det. Vi kollade det sista också. Så, Bloodwings.
Dos Night Raid. Vad är Night Raid? Okej, hoppar fram lite. Kilometer. Ja, det är ett sånt där svettigt. Man ska skjuta... Skjuta ner allt som rör sig. Kilometer, ja just det. Hoppa fram lite. Intermission. Pizza. Leverera lite kebab. Pizza. Att det blev ett halvt flygplan. Okej, men det står mellan de här fem spelen. Så, Night Raid. Blood Wings. Bara ta någon utav... Det verkar vara ett skumt spel. Se om den laddar fram. Kom igen. Så. Blood Wings. Shadow of Usberius eller Userbius. Blind Justice. Och Home Run Derby. Hit deep. It's gone. Och vi har fått ett val. Vi kör Blood Wings Pumpans Revenge. All right. Skriver vi ner här, ska vi se. Vi kan ju se om detta är något vi kan få igång direkt. Blood Wings Pumpkinheads Revenge. Pumpkinheads Revenge. Så om vi hoppar dit igen. Så. Vi får kolla hur den här beter sig. Det är ett FMV-spel. FMV-spel. Made loosely based on the movie of the same name. Det finns en film som heter så. This game is very scarce due to its poor controls and bad camera angles. The game has been criticized as being a Doom ripoff. Most of the reception of the game has been mostly negative towards the
gameplay, camera angles and not knowing where to go. Det låter ju fantastiskt. Vi får se vad detta är för något. Spelet fick 46% i en recension. Bara. Så. Det är inte riktigt. Ska se här. Jag ska se om jag kan få igång det. Okej, om vi gör så, vad händer då? Okej. Undrar hur... vänta, nu fattar jag. Stänger vi den och så tjoff på det. Så ska vi ha... Ska vi se. Aha. Blood. Wings. Blood. Wings. Vi har något på gång här i alla fall. Snart.
Pumpkinheads Revenge. Vad händer om vi... Ah, fast... Okej. Mystiska ljud. Jag måste bara fix. Ser lovande ut i alla fall. Måste bara fixa en grej. Screen. De kan vi fixa. Window resolution, original, OpenGL. Så är nog bra. Dosbox. Documentation. Fasen hämtar den ifrån då. Games. Här kanske. Aj. Okej. Full screen. False. Full double false. Full screen resolution. Desktop? Nej. Original. Window resolution. Gånger 10, 24. Open GL. Nu så bara mixtra. Start. Vad händer då? Jag har ett litet fönster, bra. Vi kanske har något här. Sänker på den. Vi måste starta om OBS. Okej, det var bara tillfälligt. Jag startar om OBS. Startar om OBS.